allihopa, gissa vad? Jag filmar just nu med min helt nya kamera och jag är så galet nöjd med den här kameran, ni fattar inte. Ni ska få se den. Jag har med min lilla spegel här som ni ska se. Så här ser min vackra kamera ut. Jag vet inte om ni ser, det är lite motljus och jag har en smutsig spegel. Okej, ni ser ingenting. Den är vit och jättefin och hur bra som helst. Och ni ser kanske skillnaden på kvaliteten redan på mina videos och kanske på ljudet också. Jag har inte varit så här lycklig på jättelänge kan jag säga. Det är det bästa köpet jag någonsin gjort. Och jag är så taggad på att börja spela in videos med denna kameran. Det känns som ett steg i helt rätt riktning. Och ja. Nu tänker jag i alla fall spela in en svarsvideo på de frågorna jag fick under min frågestund som jag hade för några dagar sedan. Det är en del frågor och nu ska jag svara på dem helt enkelt. Så vi sätter igång direkt. Nu ska vi se. Den första frågan kommer ifrån Lin Fogantin och hon frågar vad jag heter i mellannamn. Jag heter Maja Emmy Felicia, Bergman Lindberg då, så Emmy och Felicia är mina mellannamn. Sen frågar hon också när jag fyller år. Jag fyller år den 9 augusti, alltså fyllde jag 20 nu för en månad sedan ungefär. Sen har hon också frågat, oj vad många frågor hon har ställt. Hon frågar om jag gillar mascara eller concealer bäst. Och då säger jag concealer. Sen frågar hon också mjölk eller vatten. Då säger jag vatten. Vinter eller sommar? Alltså jag har så svårt att säga detta för jag älskar sommaren. För jag älskar allting som händer på sommaren och man har så roligt på sommaren. Men sen samtidigt är jag väldigt känslig mot värmen. Jag älskar sola och bada men man har inte alltid tillgång till det på sommaren. Utan man ligger och svettas ihjäl och det hatar jag. Jag säger typ både och på sina egna sätt. Äpple eller banan? Banan. Bulle eller muffins? Muffins. Cykla eller gå? Cykla. Smink eller mode? Smink. YouTube eller Instagram? YouTube såklart. Elf eller Maybelline? Jag säger Maybelline för jag har fler produkter från Maybelline som jag är nöjd med. En från Elf. Halsband eller örhängen? Halsband tror jag. Parfym eller body splash? Parfym. Dator eller tv? Dator. Favoritfilm? Ingen aning tyvärr. Jag kan inte svara på det. Favorit-tv-program? Om du menar typ tv-serie så är det Lost, OC och Desperate Housewives. Supernatural och massa andra. Men om du menar typ program så säger jag typ alla typer av dokumentärer. Jag älskar dokumentärer. Jag älskar Outsiders, jag älskar tunnelbanan, jag älskar alla typer av dokumentärer. Favoritsminkprodukt, då säger jag concealer. Favoritparfym, min Ralph Lauren parfym, den rosa, nummer 2 tror jag det är. Favoritmaträtt, på sista tiden har jag varit helt kär i Harris ribs, alltså revbenen ifrån, ja, ribs, nej, revbenen ifrån Harris. Jag vet inte om ni vet vad Harris är, men det är en restaurang i alla fall. Jag hade kunnat äta dem varje dag om jag hade haft råd. Favorit-youtuber. Just nu är det The Bentish och Therese Lindgren. Helma Paulsson frågar vart jag bor. Och det vill jag inte riktigt svara på tyvärr. Men jag kan säga att jag bor i Helsingborgsområdet i alla fall. Sen frågar Filippa Nordqvist Svensli. Om jag kan göra en outfit of random days och en alla mina klackskor. Jag har planerat att göra en outfit of random days. Det är bara det att jag är jättedålig på att komma ihåg och filma när jag väl har klätt på mig på morgonen. Men någon gång kommer jag absolut göra det. Och jag har inga klackskor. Alltså jag har verkligen inga klackskor alls. Förutom typ pumps. Alltså de jag köpte nu nyligen. Så det kan jag inte göra tyvärr. Olivia Fernebrand vill ha pizzareceptet på pizzan jag gjorde i min kvällsrutin. Och det ska jag absolut göra. Den är väldigt förfrågad så det ska jag göra. Frida Nilsson frågar om jag har några syskon. Ja, jag har en riktig syster. Sen har jag en låtsasbror och en låtsassyster. Och jag är yngst av alla, så jag är lilla syster. Hon frågar också vem som är min favorit svenska smink-youtuber. Det är Therese Lindgren. Sen frågar hon om jag har några djur. Nej, det har jag inte. Men ni har ju kanske sett en katt som går i bakgrunden i mina videos ibland. Och det är bara mina föräldrars katt, för jag har passat den. Elin Wikan frågar, du nämnde i en video att du red mycket innan. Och jag undrar ifall du kan berätta mer om det. Hade du en egen häst? Gick du på ridskola? Varför slutade du? Och så vidare. Absolut kan jag berätta mer om det. Jag red på ridskola från
från jag var kanske 7-8 till jag var 12 eller något sånt. Sen slutade jag för jag tröttnade och började på gymnastik. Men sen när jag var 15 så tog jag upp ridningen lite grann igen. Då jag började på en ridskola i närheten av där jag bodde. Plus att jag började rida hos min moster som har egna hästar. Men när jag började gymnasiet så släppte jag det helt för jag hade tid helt enkelt. Men jag älskar hästar och jag älskar att rida, så jag saknar det jättemycket. Ebba Engström frågar om jag drack innan jag var 18 år och jag antar att det mer alkohol. Jag tänker inte ljuga. Jag drack innan jag var 18 år gammal, men jag drack för första gången när jag var 16 och ett halvt typ. Åt det hållet, och jag drack inte ofta och inte mycket. Men jag drack innan jag var 18 år, ja. Favoritmascara, det är min Max Factor High Definition mascara, eller vad den heter, jag är säker på namnet. Men jag har visat den hur många gånger som helst i mina videos. Hon frågar också vad mitt favoritnagellack är. Och det är Isadoras Sugar. Isadoras Sugar Crush nagellack. Alla de färgerna är hur fina som helst. Chips eller godis? Chips. Cola eller Fanta? Fanta. Kan du göra en morgonrutin? Absolut, ska jag göra. Elda Boberg frågar. Kan du göra en boyfriend tag? Ja. Jag får den här frågan så mycket och jag har svarat på den många gånger också, men liksom jag säger varje gång att jag ska göra den med min pojkvän, men vi tar aldrig tag i det. Men nu när jag har den här grymma kameran så kommer jag astaggad på att göra det, så jag ska definitivt köra på honom. Vi kanske spelar in den redan imorgon. Har du något speciellt komplex över din kropp? Ja, jag är ganska nöjd överlag med min kropp, men om jag var tvungen att välja något så måste jag säga min mage. Jag tycker den är lite för plufsig, typ. Annars är jag ganska nöjd. Ska du rösta i valet på söndag? Alltså igår. Och ja, det gjorde jag. Vill du ha barn när du blir äldre? Ja, absolut. Jag älskar barn och jag längtar verkligen till att få egna barn. Dock är jag absolut inte redo att skaffa barn än, som ni kan förstå. Men när det väl kommer så kommer jag vara jättelycklig. Vad heter min pojkvän? Han heter Oskar. Något pinsamt som jag gjort nyligen. Jag kan inte komma på något så. När jag gjorde typ häromdagen så kom det, var det en tjej framför mig. Och det såg verkligen ut som hon tittade på mig och bara sa någonting. Och jag bara, vad sa du? Och så var det till mig. Men det händer typ jätteofta. Och det händer typ alla. Men det är lite pinsamt när det händer av någon anledning. Förlåt att jag pillar i mitt hår. Det är bara för att jag ser mig själv nu. Min Gustav som frågar om man kan skicka post till mig. Det kan man tyvärr inte göra. Jag önskar att ni kunde det, men jag har ingen box och jag vill inte ge ut min adress tyvärr. Favoritfärg? Rosa, svart och vit. Gillar du att laga mat? Nej, men jag gillar att äta maten jag lagat. Kan du göra vloggar varje helg? Det är lite svårt att göra det. Alltså jag försöker göra vloggar så många helger jag kan. Oftast de helgerna jag tycker att jag har någonting som är värt att visa. Jag vet att ni uppskattar dem, så jag försöker göra dem så ofta som möjligt. Men jag kan absolut inte göra det varje helg. Det kan jag inte liksom lova er. Vad är det bästa med YouTube? Det bästa med YouTube är att det är så underhållande. Och jag finner underhållning där. Så liksom... Det bästa är väl att det roar mig, typ. Elise frågar också hur gammal jag är. Jag är 20 år gammal. Denise frågar om jag kan göra en video där jag pratar om hur det var att flytta hemifrån. Tips på vad man ska tänka på, vart det är enklast, bla bla bla. Massa frågor. Jag känner inte riktigt att detta är en video som många hade uppskattat att titta på, tyvärr. Men jag kan absolut svara på dessa frågorna ifall du mailar mig, så ska jag skicka iväg ett svar till dig så du får svar på dina frågor, för du verkar ju verkligen vilja prata med någon om det. Så skicka ett mail till mig så svarar jag. Random by Mikaela frågar om jag kan göra en video på hur man redigerar på PicMonkey. Detta tror jag inte heller är en video som jag tror att många hade uppskattat att se. Så det kan jag tyvärr inte göra. Tyvärr. Men det är inte så svårt. Det är väldigt lätt. Det är typ världens simplaste sida att redigera bilder på. Och det blir jättefint. Så det är därför jag använder den. Hanna Nasso frågar, vad är det bästa du vet? Det bästa jag vet är när man känner sig riktigt, riktigt glad. Och man umgås med sina bästa vänner. Och man bara har skitroligt. Och känner att man är jättelycklig. Helt enkelt. Det är typ det bästa jag vet. Hur länge har du och din pojkvän varit tillsammans? Frågar, ingen aning. Vi har varit tillsammans i 2 år och 8 månader. Sanna Lorentzon frågar om jag äter p-piller. Ja, det gör jag och det har jag gjort sedan jag var 16. Hon frågar också hur ofta jag färgar håret. Och det varierar väldigt ofta, för att oftast brukar jag bara färga utväxten med hårfärg. Och det gör jag ju när jag tycker utväxten börjar bli för gräslig. Jag färgar väldigt sällan hela håret. Men jag gjorde det nu senast bara för att jag fejdade med utväxten. Jag tyckte det var en alldeles fel färg.
Så det blev typ inte alls bra. Så jag färgade hela håret i en blond färg. Annars brukar jag aldrig färga hela håret, som sagt. Favorit svensk youtuber? Therese Lindgren. Har du varit i Kalmar eller på Öland någon gång? Öland vet jag att jag har varit på. Kalmar har jag säkert också varit på. I. För jag och min familj, vi reste runt med husvagn typ över hela Sverige under min uppväxt. Och jag har varit typ från topp till tå av Sverige. Så ja. Favorit Ben & Jerry glass. Half baked och fish food. Hur lång är du? Jag är väldigt lång. Jag är 1,78 cm lång. Vilken ålder tycker du är lagom att flytta hemifrån? Personligen så hade inte jag själv velat bo hemma tills jag var över 20. För jag ville inte det. Men det är liksom, det är väl upp till var och en. Jag tycker inte att man ska bo hemma ifall man har liksom ett fast jobb. Eller studerar och får fullt studiebidrag och liksom har råd att flytta hemifrån. Då tycker jag inte ens att ens föräldrar ska liksom försörja en längre. Men det är ju bara min åsikt. Så det är svårt att säga, så det varierar ju. Alva Berg frågar om jag har Snapchat. I så fall, vad heter jag på Snapchat? Jag har Snapchat, men jag gillar inte att ge ut den så här. Men om ni skickar ett mejl eller någonting så kanske jag är snäll då. Ge ut den till er om ni ser snälla ut. I december skrev, kan du inte göra mer helgvloggar? Jag älskar dem. Och som sagt, det ska jag försöka göra. Det var alla frågorna som jag fick på YouTube. Men jag fick också lite frågor på min Instagram. Det var en tjej som skrev till mig där. Och sa att jag kunde svara på frågorna i nästa svarsvideo. Så det är ju denna videon då. Vissa av frågorna har jag redan svarat på videon, så de hoppar över. Kan du skaffa en fankick? Då har jag faktiskt planerat att göra så att jag kan liksom samtala med lite mer. Men jag meddelar gärna när jag har gjort det. Trodde du att du skulle bli känd när du började med YouTube? Absolut inte. Och jag anser inte att jag är känd nu heller. Överhuvudtaget. Det var inte den inställningen jag gick in med. Men det har gått väldigt bra än så länge. Och, ja. Men jag tycker inte att man kan bli känd på YouTube på det sättet. Som man kan bli med andra saker. Har ett fan kommit fram till dig på stan? Nej, det har aldrig hänt. Då kommer många av er skrivit till mig att ni har sett mig lite här och var. kollar du på Miss Lisabell? Absolut, eller ja, det gör jag. Kan du ha en fanträff? Det är jag inte sugen på att göra, kan jag säga. Det är inte det sättet jag vill träffa er på. Jag tycker att en fanträff, det känns så liksom, tvångsmässigt och nej, inte min grej. Men liksom, jag tycker absolut att ni får komma fram och hälsa på mig om ni ser mig någon gång. Om jag inte typ står med mina kompisar och ser upptagen ut. Och liksom, om det verkar passande kan ni komma fram och säga hej till mig. Typ. Har du Skype? Ja, det har jag, men den gör jag tyvärr inte ut. Kan du göra fler hejvloggar? Jag kommer med frågan igen. Ja, det kan jag göra. Det var alla frågorna på min frågestund. Och jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och kommentera gärna också vad ni tycker om bildkvaliteten och om ni tycker att den här kameran verkar bra. Och gärna lite tips på vad för videos jag kan göra nu, för ni är så taggade på era videos så att det är inte klokt. Ni får ha det så jättebra helt enkelt. Så hörs vi snart igen. Hejdå!